Chris, det här med Carrier Booster, vad är det för dig? För mig är det vårt företags, alltså Societies framtid då. Det är de som deltar och de som redan har deltagit. Vi har ju en hel del redan. Som lägger grunden, tänker jag, för det företag som vi vill vara framåt. Liksom. Och sen så tycker jag att det är ett nytt sätt att lära sig på. Alltså jag ska inte gå, du vet ju Jonas, vi kan prata om utbildningsväsendet. Men det finns ju bevisat, liksom, sitter man och lyssnar liksom, med någon som pratar längst fram så plockar man upp ungefär 10%. Liksom, och det är för lite. Så hellre då att man gör någonting. Detalj då som jag tycker är kul, det är ju att Ingvar Kamprad, han lärde sig ju, han kom inte på det från början faktiskt som många tror, men han lärde sig att när man bygger någonting liksom, som de här möblerna, så blir det en del av en. Liksom. Man engagerar sig på ett helt annat sätt med någonting. Alltså det är svårare att kasta bort byrån som man har byggt själv. Liksom. Men jag skulle säga framför allt så uppmuntrar det nog till rätt attityd. Liksom. Man får lära sig att ta ansvar för alltihop. Jag brukar ju, som du vet Jonas, prata om hur det är hemma. Liksom, att alla äger allting tillsammans. Liksom. Och dessutom agera hellre än att tänka så mycket. Utan gör någonting och sen så ser vi hur det går, om det fungerar. Och sen så gör det, då fortsätter vi. Gör det inte det, då gör vi någonting annat. Liksom. Och ja, det absolut sämsta för mig, det är att sitta och gnälla. Liksom. och samtidigt är det så här att man kanske kommer från ett facitbaserat inlärningssätt. Alltså man kanske har gått högskolan eller man byter karriär eller någonting. Och då vill vi väl kanske också förstärka, precis som du säger här, att det här är inte någon förlängning utav det. Utan här vill vi att göra er förberedda på att vara konsult, att vara rådgivare också. Och det handlar om insikten om sig själv, insikten om att vad är det jag kan hjälpa till med, vad är det för värde jag kan skapa. Mm. Jo, men som du säger, jag tror många kommer med ganska mycket verktyg liksom i sin verktygslåda, och vi kan väl komma tillbaks till det, vad man får mer för verktyg då. Men jag tror att här blir chansen att liksom plocka upp dem och börja spika liksom, och använda dem och se vilka är det som funkar bra och vilka funkar inte och sådär. Så praktiskt, praktiskt. Ja, och vi har ju flera spår i Society Carrier Booster, och det som är det största och det som vi brukar ju använda oss av här exemplifierat också, det är ju systemutveckling, och vi jobbar med cloudverktyg också. Men om vi zoomar in lite på innehållet, dels är det ju som vi har nämnt lite här, det här att lära sig vara konsult. Vi har pratat om att man får en caseuppgift. Och så får man lära sig tekniker. Det här är en härlig blandning av innehållet. Kan du bryta ner det lite, Christian, och prata om innehållet? Ja, just det. Nej, men först och främst, då, vilket jag tycker är ganska bra, så får man ju en utbildning i grundläggande kunskaper, typ kommunikation, jobba agilt. Mycket liksom, som vi brukar kalla för soft skills, men jag vet inte om det är så soft egentligen. Jag tycker de är ganska hårda liksom. Alltså det är viktiga saker som vi pratar om. Sen så finns det ju en del då runt certifiering, alltså att man certifierar sig på teknik, och då främst modern teknik, typ molntjänster och fullstackprogrammering och så vidare. Men som du sa då, den delen som jag nog brinner mest för, det är just det här praktiska då, där man faktiskt bygger någonting med någon specifik teknik då åt en riktig kund. Och i allra bästa fall då, någonting som den här kunden till och med kan vara med och tycka till om och ställa krav på och liksom som kan bli någonting. Och jag tror att många av dem som har gått programmet och varit del av det känner en ganska liksom stor tillfredsställelse i att just det blir någonting riktigt liksom, till en riktig kund. Och
Där vi har haft mer då, ibland har vi mer kundansvariga från kunder som är med, hjälper till och tycker till och sådär liksom. Men det ger ju också faktiskt ganska kul då att man tidigt kan börja fylla på sin CV liksom med riktiga saker som man har byggt åt en kund fast man precis har börjat liksom. Och även om certifieringar är viktiga tidigt i karriären liksom, så att ha gjort någonting riktigt till en riktig kund är alltid bättre liksom. Och jag menar, alltså, nu tar vi och klappar oss lite själva på axeln, men hur lyckas vi med det här på 10 veckor bara liksom? Ja, alltså det är inte så svårt faktiskt. Därför att vi har gjort så här ganska länge. Alltså vi som är med då som handledare har jobbat så här i 10-tals år liksom. Så att vi vet hur det ska gå till och jobbar egentligen precis så som vi jobbar ute hos kund då, på de ställen där vi jobbar med sådana här autonoma team då. Så vi samlar in oss i ett antal team som kör 2 veckors sprintar då, som det heter. Där vi har alla de här ingredienserna i agilt och vi har daily stand-ups, vi har sprintplaneringar, vi har retrospectives där vi tittar på vad som gick bra och dåligt och så lär vi oss från det. För det är det som är det viktiga med att vara agil. Alltså inte bara göra agilt utan vara agil. Alltså, och det är ju att lära sig av sina misstag. Så tycker man att någonting i något så här teoretiskt ramverk som Scrum då inte funkar, ja då gör man inte det. Utan man gör det som funkar liksom. Och för att också förstärka det här, alltså det vi gör i caseuppgiften här, att man får ingå i olika team. Alla team ska jobba mot samma mål, en produkt. Man får olika ansvar för olika delar i den här produkten. Viktigt är att se till att man kommunicerar mellan varandra och mellan teamen. Man får också våra coacher, seniora coacher, till sig. Det handlar både om de som kan det agila arbetssättet, de som kallar sig arkitekter eller tekniskt kunniga om det som ska utvecklas, och även designer, UI-designer här. Mm. Så att vi går in lite all in också för att stötta er för att kunna etablera så mycket erfarenhet under 10 veckor. Mm. Men ska man prata om specifika tekniken då, så har vi ju kört rätt mycket Microsofts moln, alltså Azure och olika sådana här frontend, ramverk och sådär. Men det man ser när många av dem som har gått programmet kommer ut då, det är inte så viktigt vilket moln som man har jobbat i eller vilken teknik då exakt och vilka tjänster och sådär och frontend, ramverk och så vidare. För att de lär sig ganska snabbt något annat efter det liksom. Så det blir, även om vi måste vara specifika såklart, att man lär sig någonting specifikt, så blir det ändå en generell bas liksom, som man kan använda. Och det är väl viktigt att kalla det, ja, det klyschiga språngbrädan, men också att bli den här personen som, ja, det där är inget problem, nu har vi lärt oss Angular här, men jag tar nästa JavaScript-ramverk här, ja, det tar bara mig någon vecka att fixa. Jag vet om det, jag har en trust i mig själv att klara av det här. Mm. Så att, jag hoppas att vi får fram det också här. Men Chris, så här på slutet också, alltså, vad får man med sig? Och det är kanske en liten summering av vårt samtal här. Mm. Ja, just det. Nej, men jag tror att man är ganska väl, precis som du säger Jonas, man är ganska väl rustad då för att jobba på ett effektivt sätt tillsammans med andra och som du säger inne i det här teamet då dag till dag, men även med de andra teamen liksom. Och man har en liksom praktisk erfarenhet att använda ny teknik liksom. Det blir ju så liksom i vårat jobb att man tar hand om en massa gamla saker, men det man får här då, det är ju liksom det absolut bästa som vi har att erbjuda just nu liksom. Så det har man liksom hands on med. Och sen då som jag tycker är viktigt liksom, den här att ta ansvar, alltså den här värdegrunden liksom, som ju inte bara har med liksom, jobbet att göra, utan det handlar om att äga sitt liv lite grann liksom, ta ansvar för, alltså det är många som kommer till mig och frågar så här, vilken liksom, vad ska jag satsa på så, och jag har jättesvårt att svara på det, därför att
det måste liksom komma. Jag kan säga några grejer som är populära just nu och så, men alla måste ju hitta sin väg liksom. Och det är bara du liksom som vet vad det är som är din väg. Så att det måste finnas ett initiativ liksom, att man själv vill någonting. Annars så blir det jättesvårt liksom. Och vi öppnar upp möjligheterna och får dig att se möjligheterna, bland annat under trainee-programmet här på Society. Så gå in mer på sajten society.se, leta efter Carry Booster så får du mer. Tack så mycket, Christian. Tack själv, Jonas.